Joakim Lanselius, en av våra vinnare i till, vad ska man säga, till en tailor-made fitting av woods och järn. Du har precis gjort din fitting. Vad tyckte du? Det var väldigt ska vi säga, skönt att känna sig trygg i att man får en korrekt fitting. För att här ser man att de har tillgång till teknologi som svarar på frågor som kanske inte alltid är så lätta att se. Man ser direkt varför jag ska ha en viss typ av grej, inte bara så att jag kanske borde testa den. Det är liksom, man kan sikta in snabbare på saker som jag borde ha. Sen hade jag väl lite känsla innan av saker som jag borde och har tidigare tyckt om. Men nu kunde vi kanske bekräfta oss varför jag tyckte om dem lite grann. Mm. Var det någon så här upplevelse som du tyckte var, som var överraskande eller något som stack ut eller? Jag vet inte om vi såg någonting. Vi hann inte analysera så mycket med Gears kanske, men det Gears-systemet är ju spännande, för det är någonting jag har varit intresserad av sedan tidigare. Där finns det säkert jättemycket potential att se hur folk reagerar och vad de gör och varför de, vad de har för begränsningar. Mm. Vad slutade du med för utrustning? Jag slutade med, om jag kommer ihåg nu, en M5 driver, M6 3-wood, 5-wood, P790 från järnfyra ända till approach wedge, om jag minns rätt. Ja, ah, okej. Okay. Jag tror M6 woods, ja. Mm. Okej, okay, och vad blev det för skaft? Jag hamnade på ett Hazardous Smoke Black 70 mm-hmm. driver. Och sen standard Atmos, jag vet faktiskt inte ens flexen, jag gissar att det var stiff flex jag hamnade i också på Fairwoods, eftersom allt annat var det. Och sen gamla hedliga Dynamic Gold S300 i järnen. Tyngre var bättre för mig, utan tvekan. Skulle du säga att det är värt att ta sig en tur hit om man ska göra en custom fitting? Absolut, jag är nästan så att jag skulle säga att om du inte har gjort det på den här nivån, så är jag inte säker på att du kan riktigt kalla det för en custom fitting alla gånger. Mm. Faktiskt. För att det är så lätt att det slinker in saker som inte alltid man har koll på. Hur var det att se i den här fittingen, så gör man en 3D-scanning kan man väl kalla det. Ja. Kan du berätta lite om hur det var? Vi hann inte titta så mycket på den. Jag tror att de tittar på resultatet. Jag fick inte så mycket feedback på vad jag gjorde för kul. Men jag gissar att det såg okej ut, för vi diskuterade så mycket. Och jag antar att tystnad i det här fallet är bra. Så det är någonting som sagt som intresserar mig sedan tidigare. Så jag skulle säkert kunna spendera 2 timmar och bara titta på den 3D-kameran och utrustningen och leka med den. Men som sagt, det är ett kraftfullt verktyg för att kunna se vad man verkligen gör. Man kan ju jämföra sig själv mot en torspelare och så vidare och se skillnaden, vad man har för positioner och sånt.